Uppgift nummer 3, koordinatsystemet visar en rät linje L och en punkt P som ligger på linjen som vi ser här. Figuren här anger ekvationen för den rätta linjen L som vi ser här. Så har vi den där punkten. Det vet vi att det här är M. Så rätta linjen är hela tiden Y är lika med Kx plus M. Så M vet vi redan, så det är 2. K ska vi kolla. K är ett steg till höger, ett steg upp. Så det måste vara 1x. Så man kan skriva y är lika med x plus 2. Okej, ange en ekvation för en annan rätt linje så att den tillsammans med linjen L bildar ett ekvationssystem som har en lösning i punkt P. Det betyder om jag ska rita en annan linje så det måste bara gå igenom P. Det enklaste är den där linjen som heter y är lika med 4. Så ett svar är y är lika med 4. Det finns många svar på den här. En annan är att om jag ska börja med 6 där så ser du den röda då. Så ser du att jag har ju 6 som är m. Så är y är lika med 6 som är m. Och k-värde den här gången är negativ 1x. Alltså, ja, vad heter den då? Vertikal linje av den här L. Det kan också hända att du ville ha 8, till exempel. Den 8 där. Så har du den. Så vet vi att y är lika med 8 är det. Men nu då vet du att det är en till höger 2 gånger neråt. Så det måste vara negativ 2x. Det finns jättemånga till. Börjar man med 5an. Ser du där? Där. Men 2 gånger till höger eller en gång till höger, en halv. Så det måste vara y är lika med 0,5. Det här är negativ. Det går ner i x plus 5. Vill du börja i trean? Det går bra också. Så. Då har vi y är lika med den här gången. Positiv, en halv den här gången. En gång och sen en halv. Plus 3. Och som du har säkert märkt redan, det finns oändligt många svar. Det beror på var du börjar. Så länge den går igenom. Till exempel den här. Proportionellt där. Så det måste vara y är lika med 2x. M är 0. Så. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag gav dig redan 6 olika förslag. Det finns oändligt. Så du får hitta de andra.